Tjena på er! Vad har en grön liten låda med ryska smällar att göra? Nah, ni får väl hänga med och se. Kör vi! Jo mina vänner, det här är ett nytt skjutsystem som jag har fått hem. Man laddar det med USB-C. Det har små laddningsbara batterier. Ni ser att en av de här är sotiga sedan förut. Jag har provat dem. Och sett att det faktiskt händer någonting. Det är klämmor. Så man klämmer dit en viskostubin på de här. Och man trycker på en knapp. Och sen säger det fräs. Och det sitter som ett litet element i den. Nu är det svårt att se det här. För den är lite sotig. Vi tar den här istället. Här sitter det som ett element. Och det blir ju rödglödgat förstås när man trycker på knappen. Och det tänder viskostubinen. Just det här paketet som jag köpte har 8 stycken enheter. Räckvidden enligt tillverkaren är upp till 100 meter under gynnsamma förhållanden. Vad det nu betyder. Jag tänkte vi ska testa dem idag. Lite lätt. Och till min hjälp ska vi sätta upp dem på gamla hedliga ryska smällare. Så får vi se om det säger pang. Och det ska inte vara mer än att man trär på den här. Så att viskostubinen nuddar elementet. Det ska inte vara mer än så. Ja, låt oss prova. Sätter upp några stycken. Det är ju lite pilligt. De här stubinerna till smällarna är ju väldigt små. Och det är svårt att få dit de här på klorna. Men jag tror att har du en större stubin, en längre stubin till en tårta till exempel, så kommer det inte vara några problem alls. Sen drar man på strömmen här. Och då lyser en orange lampa här. Den lyser väldigt svagt för att det är så ljust ute. Men vi slår väl på alla de här. Jag har inte ens laddat dem sedan jag köpte de här. Och sen är det bara att ta tag i den här. Och antar jag trycka på knappar. Flytta undan pyrodoggen lite grann. Så ska vi testa om det händer något här. Nu ska vi se om den här funkar. Ha! Hörru du pyrohunden, ska du akta dig eller? Det funkar ju perfekt. Bara käka gräs. Kom grabben, akta dig lite grann. 3:an. Ja, men måste du stå i vägen på alltihopa. 4:an. 5:an. 6:an. 7:an. 8:an. Nu är det 1:an som inte har funkat. Varför? Kan den ha laddat ur den där? Eller lämnat den på eller någonting? Men som sagt, alla andra funkar ju perfekt. Det här är ju faktiskt riktigt roligt. Och de är återanvändbara. Det är bara att klämma dit en ny grej och trycka på knappen igen. Grymt coolt! Rolig produkt. Jag ska testa den här lite mer. Alright hörni, det här är Jämtland Pyro från framtiden. Jag sa att jag skulle gräva lite djupare i varför en av de här mottagarna inte fungerade som det skulle. Och jag tänker vi gör det tillsammans istället. Så då kan vi samtidigt passa på att djupdyka in i produkten. Så får ni också mer information om det här lilla men ändå behändiga skjutsystemet. Vi kan titta på fjärrkontrollen först. Den levererades till mig utan batteri. Och jag hade lite problem att hitta rätt batterityp. Men det är ett litet 12 volts batteri. Med följer också en laddkabel med USB till 4 stycken USB-C. För alla de här små rackarna laddas med USB-C. I det paketet jag valde så följde det med 8 stycken mottagare. Men det finns ju 12 knappar här så att man kan säkert beställa ett större paket om man så önskar. Men vi tar och tittar på nummer 1 här som var den som inte funkade.
Och den är ganska lätt att ta isär, så att jag föreslår att vi gör det tillsammans. För det så behöver vi några små skruvar. Det här elementet som sitter här, det sitter med en skruv där nere. Det kommer man åt härifrån. Väldigt praktiskt. Den ser ju lite mobbad ut den här, och jag ser direkt problemet med den. Och det är att det här filamentet är trasigt. Det är lite tråkigt att det höll 3 gånger bara. Jättetrasigt. Det är lätt utbytbart. Jag har pratat med tillverkarna av de här och det var faktiskt ganska billigt att byta ut de här. Så att jag har beställt 30 stycken extra sådana här bara för min sats här. Vi fortsätter att gräva i den här. Det här ser ju hyfsat lätt ut att städa ur. Det samlas inte så mycket skit där. Här var en skruv till. Jag har också pratat med dem och frågat vad den använder för frekvens. Och det här skjutsystemet använder samma frekvens som garageöppnare och andra sådana här. Det är 433 MHz. Och det gör ju att det finns en minimal risk att man kan få störningar ifrån andra liknande system. Så det är väl värt att veta då. Räckvidden borgar också då för ungefär kanske max 100 meter räckvidd om man har bra fritt mellan mottagaren och sändaren. Okej, då ska vi se hur den här ser ut. Här har vi ett litet sånt där läskigt batteri. Jag tycker inte riktigt om dem där. Jag skulle, när jag laddar de här, jag skulle övervaka laddningen. Annars så ser det ganska okej ut. Och så mycket skit har inte samlats här nere. Ja, batterivalet till trots. Man har nog inte så mycket val kanske. Frågan är om det sitter någon laddövervakning på den där. Men jag skulle ladda de här som sagt under övervakning så att jag faktiskt har koll på dem. Okej, och jag gillar det här att det är breda plattor där. Så det är bra kontaktyta mellan. Ja, alltså får jag fatt i utbytesenheter av de här så är det lätt att byta ut om de går sönder. Det är ju faktiskt riktigt smart. Låt oss se om vi kan sätta ihop den här rackaren igen utan att förstöra något. Klickar i den. Skruva fast den. Sen är systemet good to go igen. Ja. Jag har som sagt fortfarande inte laddat de här. Jag kanske ska ta och göra det. Det är lite smart. Ett annat råd jag fick av tillverkaren var att man skulle ta isär de här och göra rent dem efter användning. För att krut är ju väldigt korrosivt när det har brunnit, alltså resterna, skanaren. Så låt oss se om vi kan plocka bort den där. Och göra rent detta. Baby wipes, bra till mycket saker. Ska vi se om vi kan få ihop det här också, att det faktiskt funkar efteråt. Det är alltid spännande. Pilligt. Så. Slår vi på 3. Och sen trycker vi på en knapp. Kolla! Och priset för de här, det var ju bara några kronor som jag förstår det som, de här filamenten. Alltså det var inte alls farligt. Och kan man få dem här att överleva 4-5 gånger, ja men det är ju faktiskt okej. Nu vet ni det jag vet om detta skjutsystem. Ska lägga dem här på laddning och fortsätta testa. Och så kanske det kommer en revisit när jag har fått mina reservelement så jag kan byta ut de här. Så får jag återkomma till detta. Nej, jag använder det lite grann om jag fortfarande tycker att det är bra. Ha det bäst hörni. Vi hörs åter. Hej!